I vissa fall så är runorna ristade på berghällar. Men de stenar som vi ser ute i naturen och står överallt, de är ditflyttade och resta. Runstenarna är egentligen mycket större än det vi ser när vi tittar på dem. För oftast är det så att de är nedgrävda en bra bit. Målningen på runstenarna med röd färg, det görs idag med syfte att vi ska kunna se runorna lite bättre. Men från början tror vi att de har varit mer utförligt målade. Vissa runstenar har använts som byggnadsmaterial under medeltiden, i till exempel kyrkor, och det har gjort att färgen har bevarats. På en del verkar det som om att runorna bara varit målade, precis som vi ser idag. Men i vissa fall så har säkert hela stenen varit målad. Förutom runorna så är runstenarna oftast dekorerade med bilder. Och det är framförallt de vanliga runormarna som gör att vi kan datera runstenarna. Ormen såg alltså olika ut under olika perioder, och det brukar man kalla att den hade olika stilar. Och de här stilarna ser man på andra saker också, till exempel smycken. Under slutet av vikingatiden, när de flesta runstenar tillverkades, kom man att börja ha kors på stenarna. Något som såg som att allt fler började kristnas.